Okej, nu ska jag berätta till er, vad är det viktigaste att ha med sig i vildmarken och varför? Det viktigaste är förstås att ha med sig sitt huvud och tänka efter och kunna saker. Men vid sidan om det, så först av allt, vatten. Vätska som sagt är jätteviktigt. Mat hittar man i skogen om man vill. Det finns maskar, det finns larvar, det finns skalbaggar, gräshoppor, fiskar, bär och diverse plantor så här. Och sen att tillreda dem och plocka dem, denna historia. Men vatten, viktigt. Nästa är sen tändstål. Men här kan man röja upp eld fast den är genomvåt och du har nödsituationer och du måste få brasa. Så tändstål är jättebra och den håller länge. Kompass, det är grunden till orienteringen, sen karta och kompass och sen när man lär sig använda det. Kompassen är jättebra till många saker och du hittar också mätinstrument här sen för att kunna navigera noga. En bra kniv, jag tycker själv att använda en militärkniv som håller att använda. Det går att tälja med den, det går att eld med den, rensa fisk och allt möjligt. Och den ska vara någon som håller att slå på också så man kan ta ner träd med den här om man behöver. Och håll den vass. En svart sån här sopsäck, de är jättebra att ha med, de tar lite plats och är till jättestor nytta. Du kan använda den här för att packa sovsäcken eller dina kläder vattentätt i din ryggsäck. Du kan använda den här som sovsäck till och med. Om du hamnar riktigt illa ute, du kan bygga skydd av den, du kan ha den som flythjälp om du ska simma. Du kan göra det mesta med sån här, det är jättebra material att ha, du kan till och med göra dig en regnrock av det här nyckelet. Lönar sig ha med i ryggsäcken, liten hopig, så den kan verkligen rädda dig ur många situationer. Förstahjälpspaket, och det här är vattentätt packat och jag är den här alltid redo och jag ser till att det finns allting här som ska vara. Här har jag en rymdfilt som hjälper om man har fått hypotermi. Här finns huggormsmotgift. Jag har till och med sygrejer här så jag kan sy sår. Det mest vanliga mediciner, smärtstillande, magmediciner och allt sånt här. Olika sorters tejp. Och den här ska alltid finnas redo så det är bara att ta den med. Och jag behöver aldrig tänka att har jag med eller inte för jag har allting med. Och jag är alltid redo.